Vi befinner oss just nu på en gigantisk stor snöhög och hur man hjälper den här snön att tina bort i sommar, det ska vi kolla vidare på idag. Det här avsnittet är också i betalt samarbete med Klara Vik, men vi ska prata mer om det lite senare. Innan vi går och snackar med Lennart som sitter och kör den där bandtraktorn så ska vi gå hit bort och kolla, för när jag var uppe och flög med drönaren så såg det ut som att de här väggarna var de brantaste, eller de högsta kanske rättare sagt. Alltså det är ju svårt att se på filmen kanske, för det finns inte så mycket att jämföra med för referens. Men det här är högt alltså, det här är riktigt högt. Vänta, vi gör så här, jag sätter kameran här. Ställer den där, så kan jag gå och visa för er, så får ni någonting att jämföra med. Alltså jag vet inte, vad är jag? 1,87 typ. Det är bara räkna då. Jag får ju plats några gånger på den här höjden. Vi går tillbaka till letar upp maskinen igen, så ska vi ju såklart hoppa in och åka med Lennart och snacka lite grann, höra hur det är att jobba med det här. Han sitter ju ensam här uppe och kör, det är ingen annan här. Det var ju full aktivitet här för några månader sedan, det var ju hur många lastbilar som helst som kom varje dag och tippade snö. Så att det var ju liksom ett fullt maskineri här, och nu är det bara Lennart, eller bara, men nu är det han som sitter med sin bandtraktor och schaktar snö hela dagarna. Tjenare! Hej! Är du här och leker herre på täppan? Ja. Jaha Lennart, det är en stor maskin, men det var liten hit. Ja, det är det här. Hur länge har du hållit på med det här då? Ja, jag funderar på det innan du kom, men det är nog närmare 35 år. Ja, det är så. Kanske mer då. När på året började du köra här då? Ja, i år så var det ju extremt tidigt egentligen, men ja. Det var ju bra det, ja. Därför att det är så fruktansvärt mycket snö. Ja. Det är de har ju mätt snö när det var 400 000 kubik. Ja, det blir svaret det va? Ja. Hur många månader är du här och kör? Ja, hör du, sammanlagt så kan det nog fan det bli ett par månader i alla fall. Ja. Kanske 2,5. Ja. Jag har inte tänkt så noga på det. Men det är bara du som är här och kör. För man tänker på så, eller vintern, då är det ju en jäkla aktivitet med lastbilar. Men nu är det du som sitter här och gnetar på det. Ja. Men blir det ensamt det här då? Ja, hör du, jag saknar inga lastbilar i alla fall. Nej. Det gör jag inte. Hur långt har du kommit nu då? Det är ju knappt halvvägs ens en gång, eller? Vi ska ju bra arbete ner. Ja, du vet, nu får man vänta en månad eller en halv. Och allt jag har schaktat ut när du har lagt på upplag, det tinar i bort ganska fort. Okay. Och då måste man hit igen. Just det. Och förmodligen så kanske man måste hit tre, fyra gånger. Ja. Men när kan man tänka sig att det är att tina bort det? Är det framåt slutet på sommaren? Ja, eller? Ja. Det ligger kvar så pass? Ja, det tinar. Om jag inte skulle göra de här ränderna, ja, då skulle det aldrig tina ut. Ja, just det. Att det här är att du går in och skär rakt igenom högen då? Ja, just det. Det är därför det tina upp. Ja. Det är för att gruset isolerar så fruktansvärt mycket va? Okay. Att det måste vara en lodrätt väg. Ja, just det. Så att gruset kan sippra ut. Det är gruset som förstör, ja, lite grann. Ja, och så isen också. Man vattnar ju hela tiden, ja, på vintern. Är du aldrig rädd att det ska rasa de här väggarna eller? Nej. Jag menar, har det inte rasat på 35 år hittills så jag tror jag inte att det gör. Eller hade man kunnat gjort det här med någon annan typ av maskin? Ja, det tror jag inte, hör du. Nej, det måste ju ta lite grann. Ja. Så, men det du gör nu då, det är att du tar med dig lite material och knuffar ut för kanten egentligen då, eller? Ja, jag har ju gjort planer framme här nu så, ja, att jag kan lägga upp. Nu fortsätter jag att blada fram snön emellan och lägger upp det på kanten. Ja, just det. Men du kanske ska hoppa ut och kolla lite när du kör, så kan jag filma lite utifrån medans.
det är nog lättsammare det, hör du. Jag tror vi gör det. Ja. Det här avsnittet är som sagt i betalt samarbete med Klara Vik. Och är det så att du också är sugen på en bandtraktor och knuffa lite snö med, då är det helt rätt ställe att leta på. Men nu för tiden använder jag nästan bara deras app faktiskt. Du loggar in snabbt och smidigt på BankID. Sen är det bara att sätta igång och söka, lägga bevakningar och spara ner dina favoriter. Appen gör det sjukt enkelt att hålla koll på auktionerna utan att du behöver sitta framför en dator. Om du dessutom slår på pushnotiser, då missar du ingenting. Till exempel kan du få en push när en auktion är på väg att gå ut eller när någon har lagt ett bud över dig. Sen är det också så att innan ett objekt läggs ut, då har Klara Viks auktionsmäklare varit på plats och fotat, inspekterat och dokumenterat objektet för att ge en objektiv bedömning för dig som köpare och att du ska känna dig trygg med att du har fått rätt underlag innan du går in i budgivningen. Om du är på jakt efter en lastbil, då kan jag tipsa om att Klara Vik har just nu förmodligen ett av Sveriges största utbud på lastbilar, vare sig det är en nyare eller en gammal klassiker som den här. Stort tack till Klara Vik som gör den här typen av innehåll möjligt. Kolla in deras nya app vare sig du ska köpa, sälja eller om du bara vill kolla runt på alla fräna maskiner som det finns mängder av filmer och bilder på. Nu fortsätter vi avsnittet, hörni. Jag lovar er, det går inte att visa på film, men det är nog fruktansvärda mängder snö han får med sig alltså. Det där var ett drag det. Och det är typ två fulla lastbilslass, så att jag fattar att det måste vara lite storlek på maskin för att sköta det här. Tänkte vi ska springa runt här nu så ser vi bakifrån hur det ser ut. Så man inte bara möts av ett enda stort blad med snö. Det är ju som en liten labyrint han har skapat här. Eller ja, liten kan man väl inte säga att den är kanske, men... Jag tror aldrig jag har känt mig så liten som jag gör nu. Det är så, alltså det är gigantiskt höga väggar. Jag är omgiven av en gigantiskt stor maskin. Den här lilla högen, ni fattar ingenting hur stort det är, men vad kan det vara? 2-3 lastbilslass. Det har jag anknuffat ut liksom på 2 vänder. Jag ska bara klättra över den här nu så man tar sig runt. Se om man kommer från den här sidan nu då. Jag hör han ju någonstans. Jag undrar om han är på väg runt på den här sidan då. Det är lite volym du flyttar med den här maskinen. Ja. Det må ju vara ett helt lastbilslast du kom knuffande med första vändan. Ja, det är det. Det är nog, när du binder ihop så här så är det nog en 20 kubik. Ja. Ja, just. Varje last är drar. Ja. Hur kör du den här maskinen? Ska vi kolla in lite grann i hytten? Det var ju ett gäng spakar och reglage och pedaler. Och... Det är inte så märkvärdigt, hör du. Det är ganska enkelt egentligen. Ja. Det här är ju svängen då, man styr åt olika håll.
till höger och till vänster. Alltså du svänger hela maskinen där? Ja. Okej. Okay. För då är det så att utvecklingen, då går den ena larven lite saktigare än den andra. Ja, just det. Ju mindre jag vrir. Just det. Och vrida alltihop, ja, då går den ena larven framåt till den andra bakåt. Okay. Så det kanske är runt. Det blir som en bandgrävmaskin egentligen. Ja. Samma princip, då, bara att du styr med den där istället. Jajamän. Ja, just det. Och sen är det olika växlar här då. Aha, det är det du vrider på där? Ja. Ettan, tvåan och trean. Vilken blir det att man kör på då? Ja, det är ettan och tvåan. Ja, det är så. Ja. Och här, det blir ju aldrig jämnt. Nej, här. Nej. Så det hoppar ju och slår hela tiden. Ja. Så att det brukar mest bara vara ettan som går att köra. Och pedalerna då? Det var ett gäng pedaler också. Ja, det är ju styrning då, eller heter det? Skevning på bladet. De här. Ja, just det. Men är det skevning i den leden eller liksom... Ja, nej, det är den leden. Ja, det är så. Så man kan vicka, luta lite. Just det. Men kan du svänga bladet också, höger och vänster? Eller är det bara skevningen? Nej, det är bara skevningen. Okej. Okay. Jag kan vicka ner framåt och bakåt lite grann. Men inte sidledes? Nej. Ja, just det. Så bladet kommer alltid peka åt det håll som maskin pekar, kan ja, man säga. Ja, exakt. Jajamän. Nej, sen är det i gaspedalen. Det är omvänd gaspedal, så att om du släpper gasen, då är det full gas. Aha. Så att i början, för länge sedan då när jag började, då jäklar var det lite tokigt ibland. Man är van att släppa gasen. Ja, jag tänkte säga, det är lite omlärning där. Ja, det är det så då. Men jag tycker det är roligt att köra, ja. Det gör jag. Ja. Det är därför jag jobbar fortfarande. Ja. Det är för att jag tycker att det är ganska roligt faktiskt. Vad har du för tips att ge den här ungdomar idag då, som gärna drömmer och vill bli maskinförare i framtiden? Vad har du för tips att ge när man ska ut i arbetslivet? Man ska inte ge sig in i yrket om du inte är intresserad. Nej. Du måste ha ett visst intresse för grävmaskiner och väghyvel och bandtraktor och hela den listan. Mm. Och har du intresse, då blir du bra. Mm. Då blir det, då har du jobb också. Mm. Hur lång tid tar det att bli duktig på att köra bandtraktor då? För det måste ju vara en helt egen klass för sig. Jo, ja då. Du måste ju lära dig liksom, och du måste ju tänka ut jobben i förväg. Vart du lägger, du kan flytta massa kubikmeter matjord eller vanlig schakt till exempel. Så måste du räkna ut att där jag lägger det här lasset, då ska det ligga kvar där. Ja. Jag ska inte flytta på det en gång till. Nej, precis. Vad är det konstigaste du har hittat i snön? Man säger det som göms i snö kommer fram i tö. Järnbalkar och trädgårdsmöbler och precis vad som helst. Det är exakt vad du kan hitta vad som helst. Ja, ja, för den här snön, det är lite blandat. Det är både snö som har blivit slungad på bil. Ja. Men sen är det också snö som man har lastat med skopa. Och det är väl där som du säger, och där kan du ju följa exakt, med. Exakt, ja. Lite det ena och det andra. Kan ju komma också. Mm. Och det får man ju se i kanterna. För börjar att tina fram en sån. Ja. Så får du ju vänta tills den har ramlat just ner själv. Det. Precis. Precis. Så att inte du får han på hytten när han kommer in i maskin. Men det har aldrig varit med om att det har rasat? Nej. Väggarna att de har gett sig? Nej, nej då. Men hur höga väggar blir det till slut då? För... Ja, det vet här. Nu kommer det ju bli. Nästa gång jag kommer hit då blir det ju... För att han sjunker inte ihop så mycket utan han tinar ju upp ifrån sidled. Just det. Så då får du ju räkna med det. Det blir 30 meter höga väggar. Ja. 25 alla fall. Ja. Men då tinar den liksom från väggarna och inåt kan man säga. Den tinar ingenting uppifrån och ner. Och det är gruset som isolerar där. Ja, det är gruset som skyddar det här. Men man kan väl tänka... Jag trodde lite att är det lite blandat grus och snö att det nästan går snabbare då, för att gruset drar åt sig värmen från solen på ett annat sätt. Men ja, man kan tycka det. Det blir en isolerande effekt av det istället då. Ja. Det är häftigt att se. Vi filmar och kikar lite mer när du kör. Ja. Ska du ta med den här högen nu då som du schaktar fram? Ja, jag kan fortsätta med det. Ja, men gör det.
Det är svårt att beskriva och visa allt, men det här är nog bland det fränaste jag har varit och filmat. Jag hoppas verkligen att det framgår på film, den här miljön som vi är i. Och de här gigantiskt höga väggarna alltså. Och sen den här, ja det är en väldigt stor maskin som är här och jobbar. Men man skulle ha ställt den bredvid en personbil eller någonting så man hade fattat hur stor den var. För man får inte riktigt de proportionerna nu när man är här, omgiven av gigantiska snöväggar. Vad är det roligaste med det här då? Ja, det är ju det. Har du kommit på det nu på 35 år? Nej. Jo då, men alltså det händer ju saker och ting, så är det ju. Ja. Men du är aldrig rädd att det ska bära igenom för traktorn då? Att du ska fara ut för kanten eller någonting? Jo, man får ju inte gå ut för långt. Nej, nej. Vad väger den här pjäsen? Han väger 42, 43, 43. 40. Jag har ju vägt han för inte så länge sedan. 42 ton ungefär. Ja, just det. Ja. Och med stållarver så blir det ganska halt sidledes också, kan jag tänka mig. Ja, det gör det ju. Då far du ju på en gång. Ja, ja. Sen det som är lite agasamt om man säger så, det är att börja med att beräkna hur brett emellan kan jag ta de här gångarna. Liksom. Gångarna. Ja. För jag måste ju veta och tro själv att det tinar upp. Ja, precis. Att... Det är lite som om man ska värma matlåda i mikro. Man får skära och dela upp den lite grann så det tinar. Det är samma princip, eller? Ja, det får man nog säga. Så. Ja. Vad är det som gör att det är så kul att köra maskin? Ja, det vet jag inte. Hör du det? Jag vet inte det. Jag fick börja åt Hellberg i Krokom. Ja. När jag var 16 år gammal. Hur gammal är du idag? Nej, det törs jag inte tala om. Det har jag glömt. Du är äldre än mig i alla fall. Ja, det är jag. Tiden går ganska fort när man sitter bakom spakarna. Ja. Det brukar ju vara så. Dagarna bara... Man hamnar som i sin egna lilla värld på något vis. Ja, det blir så. Mm. Nej, hörru du, jäkligt kul att kika. Fränt att se hur det går till helt enkelt. Så. Ja. Det trodde man inte när man var här i vintras för några månader sedan att det skulle se ut så här nu, eller? Nej, hörru du, så är det ju. Ja. Nej, det var riktigt fränt att se alltså. Det här tar nog priset det största snöhög jag har varit och kika på, tror jag. Som vanligt, ni får jättegärna klicka en tumme upp på den här videon och lämna en kommentar. Det är en sån här grej som hjälper mig jättemycket. Sen om ni vill så finns det lite merch på Roadaware. Jag kan länka in det här i beskrivningen. Där kan ni klicka med en tröja eller en kepa eller en t-shirt om ni känner för det. Ja, men jag tror vi säger så. Tack för det. Tack för nu. Det ska bli sjukt kul att fortsätta åka runt i landet nu under våren och sommaren och fortsätta filma de här avsnitten till er. Det är ju skitkul att göra det. Ha det bra hörni, så hörs vi.